Hej allihopa, nu är jag ute och går i skogen med min lilla hund. Och när man är ute och går så här, då tänker man ju på livets liksom, livets mysterium. Till exempel, vem tillverkar alla molnen? Hur ser Toad ut utan sin hatt? Är det bara en stor hjärna där under, eller vad är det som försiggår? Eller till exempel, vad har Mario tagit vägen? Och det är en intressant fråga, för att om man åker från Göteborg till Varberg längs motorvägen, en ganska stor motorväg, då kommer man passera Bergsala, alltså den svenska distributören av Nintendo. Men allt det där vet ni ju. Där har det alltid stått en staty som lyckönskar resenärer på deras resa. Det är en staty av Mario, en väldigt fin staty. Nu den senaste tiden så har den där varit helt borta. Jag vet inte exakt hur länge vi pratar om det ett år eller ett halvår eller så, men det känns som en evighet. För att när jag åker till jobbet, då hälsar jag alltid på den här statyn. Så nu har jag fått hälsa på en tom pinne senaste tiden. Innan det har jag fått hälsa på kontoret där Bergsala sitter, vilket i och för sig är trevligt. Men vi ska ta reda på nu idag var den här statyn har tagit vägen och vad som kommer hända. Så häng med! Svängt av från motorvägen och nu ska jag hitta fram till Bergsala. Hela den grejen med statyn är ju för att Bergsala bygger ett nytt kontor. Nytt huvudkontor. Och därför så har den gamla statyn fått flytta lite på sig. Nu kör vi på den gatan som många Nintendo-fans känner till som Marios gata. Och det är alltså här som vi tidigare har haft Bergsalas kontor, men nu så håller de på att som sagt var bygga nytt, så att vi ska se om vi kan hitta en parkering här typ. Här har vi en person vi kanske känner lite grann. Vi har en Patrik. Välkommen. Tack. Nu är det dags. Väldigt, väldigt snart. Ja. Hur länge har den här gubben varit borta? Är det ett år? Det känns i alla fall som ett år. Kanske inte riktigt. Jo, det är nästan. Ja, för jag vet att jag messade dig någon gång när jag åkte här när det var elsnålt. Och frågade Patrik, varför Mario släckt? Precis. Med riktigt arg stämma. Ja. Och det var ju typ ett år sedan, va? Ja. Måste det vara det. Ja. Här är det en stolpe som har nu kommit upp ganska nyligen, va? Och här har vi Mario himself. Det ser lite tragiskt ut när han ligger här. Snart ska han upp igen. Vad har han gått igenom för renovering då? Är det bara färg och sånt eller? Nej, men de har ju tagit bort all färg så de har väl fått slipa hela statyn så här. Jag hörde att det skulle ta 27 timmar någonting och måla den bara. Så att uppgradering kan man säga. Vi skulle ju, tanken var att vi skulle åka och hälsa på och titta och göra roligt av det, men vi hann inte. Nej, det kan bli så ibland. Ja, du har haft lite med att göra med Zelda. Det har varit väldigt mycket. Ja, jag var ju Frankfurt och fick en rejäl genomgång. Ja, fick du testa in alla andra? Ja, det blev ju så. Mm. Man blir lite spoilad. Ja, är det bra? Nu är du lite partisk. Men... Nu är jag väldigt partisk, men ja. Eftersom jag dessutom är Zelda-fanboy sedan urminnes tid. Ja, det kommer bli helt fantastiskt. Magiskt. Är du orolig? Känner du att det är lite risk i det här? Ja, det kommer lite vindpusta, men det är ingenting som ska ställa till. Det får nästan vara storm för att stoppa den här kranen. Ska det vara storm för att stoppa Mario? Ja, kanske lite sen. Ja, jag tror det här kommer bli jättebra. Då ska de skruva fast den. Det får de inte glömma. Nej. Nu ska vi alltså lyfta Mario-statyn på plats här alldeles strax. Så det här är lite risky. Det här är inget lätt lyft. Först så ska man ju rigga den här killen då, va? På rätt sätt. Sen ska han lyfta så han väger lite grann. Och sen så handlar det om att han måste ju säkras. Det sitter ju liksom, här borta sitter det skruvhål. Och sen så ska ju Mario då på plats upp här. Med hjälp av... den lilla lastbilen. Eller ja, lyftkranen.
Så nu ska du se med Ove, va? Och nu är det en superspännande dag. Jag är otroligt spänd, för jag hälsar ju på den här varje dag jag åker. Ja. Hur känns det för dig? Ja, det är fantastiskt att få upp honom igen. Det är många som har saknat honom, bland annat jag. När var han här första gången? 87. 87? Ja. Och nu har han varit nere i ett år? Ja, nej, är det så länge? Sen i höstas, va? Sen i höstas? Tror jag. Ja. Och fått ny färg och allting. Ja, nu är han fräschare än någonsin. Nytvättad och nyborstad och nymålad. Det är underbart. Det ser bra ut. Ja. Hur mycket väger han, Patrik? Hur mycket väger han? 500 kilo bara. Det kan ju nästan du och jag ta i bänken. Det där hade vi lätt kunnat lyfta. Nej, men alltså, några stycken så hade man kunnat konka den. Inte värre än IKEA-möbel. Står han här, Ove, och solar sig i glansen av den nya Mario. Nu är det, slipper du allt tjat när folk frågar, vad är Mario? Äntligen. Ja, skönt att det. Det var lite, okay. lite av en pers. Nu kan alla vinka också igen från E6. Jag ska vinka direkt i morgonbitti. Ska jag göra nästa resa jag gör. Det tycker jag. Ja, då har man ju träffat ett gäng ikoner idag. Ove, vår kära Patrik och självklart Mario-staty. Den mest ikoniska av dem alla. Det är jättekul för mig och för så många andra att se att nu är den tillbaks till den här statyn, för att jag tror att den har varit väldigt viktig för folk. Speciellt för mig som har åkt den här vägen 800 gånger. Och att då 100 eller 150 eller 200 av dem inte får hälsa på Mario. Ja, det känns som en risk. Och den risken är jag inte riktigt villig att ta. Jag vill hälsa på Mario och det kan jag göra nu. Så från och med imorgon, när jag åker till jobbet, då är det hej hej Mario!